Nu byter vi raskt ämne och ska tala om teater. För det kan ju vara så att Birgitta Ulfsson, skådespelerskan, den finlandssvenska, sa nyligen i en intervju att teatern är för hygienisk i Sverige och att det finns ett mustigare sätt att spela som man gör i Finland. Ja. Och är det kanske det här som gör att vissa människor kanske inte heller riktigt ens går på teatern för att det känns för... Ja, det kanske det är. Det är lite för lite skit i svensk teater. Kanske Martina Montelius och Claire Wikholm gästar oss nu. Claire snart, hon har bara glömt något där borta. Ja. Men... Välkommen hit Martina. Vi har några korta minuter här på oss här att tala om. Kom nu, Claire. Svensk teater för hygienisk, ja eller nej? Nej, alltså nej. Det är väldigt svårt att säga generellt. Jo, Claire kan säga generellt nej, den är inte för hygienisk. Nej. Berätta. Ja, men då är det slut. Tack för att vi fick medverka. Och vi tycker likadant. Ja. Så det ligger inte i kritiken? Från Birgitta Ulfsson. Jo då, men finsk teater är ju mycket mer bompa, fysiskt. När jag har varit där och sett så är det... Den är burleskare än vad vi ofta är. Vi är lite mer Gustav den tredje, tycker jag. Mm. Ja, vi är lite mer rokoko. Vi är lite mer att vi försiktigt nedsänker stussen. Sådär. Men och så får du inte vi kissar på scenen. Men med stil. På Teater Galliasen så kissade de i en vacker gyllene båge. Ja. Nej, de kissade helt vanligt. Ja, det gjorde de. Men, och på Turteatern i Kärrtorp, de gjorde ju bara förra året Äldreomsorgen i Övre Kågedalen. Oj, och den är häftig. En av de göttigaste träsktexter som någonsin har skrivit. Lite macho tycker jag dock. Lite macho i och för sig. Men ofta när man går ner i träsket så är det ju macho. Men hur kommer det sig, om man nu talar till människor som kanske inte vågar sig till teatrarna, så är det kanske lite för att de tycker att det är för hygieniskt, så att säga. Var ligger missförståndet där? Att de tycker att det är för hygieniskt, så de vågar. Alltså, ja, de kan inte identifiera sig med det här sobra, vackra, fina på teatern. Men det behöver de inte oroa sig för. För jag tror att även institutionsteaterna försöker inte de. Här är det inte så att det som... De fria grupperna börjar. Ja, och sen så hänger institutionerna efter. Ja, och vi gör på... Alltså jag är ju institutionsskådis på Stadsteatern i Stockholm. Men jag menar... Vi gör ju omtolkningar av klassiker. Vi gör nya pjäser. Och det kan hända vad som helst. Och de riktigt... Till exempel en pjäs som Sara Lidman som vi gjorde var inte riktigt de som var spess på Sara Lidman tyckte vi hade misshandlat det. Men var det för att vi onanerade på scenen? Gjorde ni? Ja. Ja, men ni ser, här finns ju ett annat en liten pärla. Ja, det är inte så hygieniskt. Nej, men alltså gamla regissörer... Glömmer ni? Ja. Men, gamla regissörer. Gamla regissörer är ju lite mer prudentliga eller gör mer konventionellt. Men stora teatrar som får understöd måste få publik. Mm. Och på våra stora scener måste vi ha publikvänligt. Och då spelar man ju Romeo och Julia som faktiskt inte är hygienisk. Men Martina, det verkar väl farligt kanske att haka upp sig på det här också? Ja. Eller hur? Nej, men alltså jag tror, alltså tyvärr, jag måste ju också säga att den här intervjun med Birgitta Ulfsson är helt fantastisk. Den handlar ju om att hon kommer med, Stig Hansén har gjort en intervjubok med henne. Och det är ju väldigt mycket annat som förekommer. Det är ju en lösryckt bisats det här om att svensk teater är för hygienisk. Så jag tycker man ska läsa boken om Birgitta. För jag tror att hon är en extremt balkvinna. Jag bara frågar, om man som skådis så får man order, nu ska du kissa på scenen här. Får man vägra då? Ja, det är klart man får. Det får man. Ja, då. Alltså, det är ju... Men jag tror man skulle göra det. Men jag menar samtidigt, jag går inte gärna... Jag menar, vi skulle är man vägra kvinna. Eller skulle man kissa? Det beror ju på vad det är. Om det är en snuskhummer som vill att man ska kissa, en snuskhummerregissör, då kissar jag inte. Nej. Men om Ingmar Bergman har sagt du ska kissa, Ingmar Bergman har aldrig jobbat med. Tiden är ute nu, helt enkelt. Vi visste det. Skulle ni kissa om TV4 krävde... Nej. Aldrig.